Readly grundades 2013 i Växjö. Vår grundare Joel Bikell, som är en typisk serieentreprenör som hade startat ett flertal bolag innan oss. Mest kända är väl Boss Media, en sån här spelplattform som han startat och sålt och blivit rik och flyttat till USA och skulle pensionera sig, tror jag tanken var, men kunde inte låta bli utan fortsatte att starta nya bolag hela tiden. Och då kom idén om Readly till då 2013, eller idén kanske kom 2012, och sen lanserade vi 2013 i mars. Du kan köpa vår tjänst i, tror jag, 46 länder runt om i världen, så vi är ju redan en global produkt. Du kan liksom signa en prenumeration i ett land långt borta och läsa de tidningar och plattformen. Men då har vi 7 marknader som vi marknadsför oss i idag. Det är ju Sverige där vi kom först. Tyskland som är vår största marknad. Storbritannien som är vår näst största marknad. Sen finns vi också i Irland, Österrike, Schweiz och USA. Vi lanserar om 2,5 veckor i Holland också. Vi grundades ju i Växjö som sagt var, så där har vi fortfarande all vår utveckling. Så där sitter hela utvecklingsteamet och lite andra personer som råkar bo där. Så det är vår största hubb i det hela. Här i Stockholm, som vi sitter nu, är vårt huvudkontor. Så är ledningsfunktioner, men också all marknad och produktutveckling sitter då här i Stockholm. Sen har vi i Berlin folk som ser efter våra tysktalande marknader, så de 3 länderna. Alltså de som är ute och träffar förlagen och de som är ute och träffar marknadsföringspartners och liknande sitter i Berlin. I London har vi ett motsvarande kontor för de engelskspråkiga länderna som också hanterar dem. Plus att vi har vårt huvud, eller vår ansvariga för det vi kallar content, alltså relationerna till förlagen, sitter också i London, hon som är chef för det. Så det är så vår footprint ser ut. Alltså magasinbranschen i stort har ju genomgått en förändring och genomgår en förändring sedan många år tillbaka. Liksom cirkulationen eller antal läsare som man skickar hem tidningar till går ner varje år. Alltså snittet i Europa var -8% förra året och det fortsätter i samma riktning. Alltså färre och färre läsare som läser fysiska tidningar. Så det är en press på dem i branschen, för de minskar ju intäkterna och de minskar annonsintäkterna. Annonsintäkterna i sin tur minskar ju då i ännu högre proportion för att många annonsköpare vill ha fördelarna med digitala medier. Helt enkelt kunna se, är det någon som läser och vem läser och när läser de och vad är det för människor som läser mina annonser som du kan få på internet men som du är väldigt svårt att få i en tryckt produkt. Det kan ju vi leverera på. Så de som ser oss som en räddare i nöden, det är väl, hoppas jag, ja, det kanske ingen som gör, men de som ser oss som en väldigt bra intäktsmöjlighet i alla fall, ser ju det att med minimal insats, alltså egentligen ingen alls, levererar ju samma pdf-fil som de skickar till tryckeriet när de gör det, skickar de till oss. Sen tar vi hand om den, säljer produkten, laddar upp den, distribuerar den. Och på så vis de får pengar in i verksamheten. De får en högre läsekrets, vilket de i sin tur kan ta betalt av annonsörerna för, vilket är viktigt. Och den tredje parametern de får som är ju data då. Så vi tillhandahåller information till dem om vilka är det som läser dina tidningar, hur mycket läser de och så vidare och så vidare. Och det gör ju att de då får en realtidsinformation om vilka artiklar i en tidning som är bra. Så vilka journalister ska jag behålla och vilka frilansare ska jag be att göra någonting annat. Också kunna ge den informationen vidare till sina annonsörer. Alltså att de som har köpt annonser kan nu direkt få information om att ja, men den här BM-annonsen, den performar inte alls lika bra som den som den gjorde förra månaden. Då stannar ju alla och läste mer än 3 sekunder och nu bläddrar alla förbi. Och den kan de ge direkt och väldigt precis. Det gör ju då att förlagen eller magasinägarna sitter i en betydligt bättre position och kan visa sig kunniga mot sina köpare. Ja, men i första läget när du kommer in och loggar in första gången så får du då välja, är det du själv? Här är mitt konto, så här har jag då delat med mig till min kära sambo. Så jag kan välja mitt eget konto, Jörgen eller Jeanette eller Britta är min mamma här då. För där har du de 3 som delar på mitt konto, man kan ha det på upp till 5. Men nu väljer vi mitt konto här. Så. Vilket innebär att jag kan ha mina favoriter och inte behöver mötas på samma bild som min 77-åriga mamma kanske läser andra magasin.
Och sen kommer man in då, det finns ju olika flikar och liknande vad man väljer att gå någonstans. Man kan antingen få inspiration bara genom att gå till Discover-fliken och då bara liksom dyker det upp saker som vi tror att jag skulle vara intresserad av. Du kommer att se att vissa av de här är samma som mina favoriter och sen så kommer lite andra tidningar som säger att om du läser den här, då borde du nog gilla den här tidningen också. King till exempel, då kan man ju se alla de tidigare, ligger en lång rad här, kan man välja att läsa. Beroende på vad man är intresserad av, tar man sen. Hur mycket historik har ni? Alltså, egentligen sen de kom ombord. Så att, går man tillbaka så när det kommer med ny titel brukar vi rekommendera att ladda upp ett halvår eller ett års titlar bakåt för folk är intresserade av det. Vi har faktiskt haft en idé, om man säger det. Det tar de här riktigt anrika magasinen. Det tar Rolling Stones magasin som har funnits länge. Det var jättekul att kunna ladda upp dem från historiens begynnelse och läsa gamla Beatles-reportage och liknande. Kanske du skulle tycka var skoj till och med. Och sen så läser man genom att klicka på titeln väldigt intuitivt. Det är det vi har försökt att skapa. Och säga att vi vill inte skapa ett nytt läsebeteende. Utan det ska vara samma läsebeteende som du är van vid. Alltså att vi la en del energi kring den här, som du ser, kunna bläddra med sidan så att det känns som en helt vanlig sida. Du ska inte bara klicka och så plupp, utan det ska verkligen kännas som att du har en magasinsida som du bläddrar i på det här sättet. Har du ljud på så kommer du ha en ljudeffekt också som du kan stänga av om du tycker att det är jobbigt. Men den bläddrar som en tidning när du gör det. Och sen som du ser så, ja, det laddar ju väldigt fort. Det är någonting vi har jobbat med mycket. Liksom att bara, du behöver inte vänta till hela tidningen är laddad. När jag klickar på den så är antagligen inte sista sidan klar. Men den första är där, vilket innebär att jag kan börja läsa. Och sen kommer den ladda i bakgrunden tills jag kommer dit. Ja, men utmaningen är, först och främst, så vi växer ju så snabbt. Så att det kostar mer än de pengarna vi tar in till kunderna. Så vi gör förlust helt enkelt. Så den första utmaningen måste säkra det är att man har tillgång till kapital. Och folk som tror på affärsidén och det vi gör. Men när man har rest kapitalet, vilket vi gjorde i september i år, stängde en runda så vi kan köra ett tag till. Då handlar det ju om att hitta rätt kompetens som kan hjälpa till på den här resan. Och då behöver man ju många den här sortens personer med titlar som inte fanns för 5 år sedan. Som inte jag knappt begriper vilka de är. Jag har folk som begriper vad de är. Har du något exempel? Nej, men liksom, inom growth hacking. Alltså folk som jobbar uteslutande med Facebook. Alltså jag har folk som jobbar bara med den plattformen för att optimera hur vi hittar våra kunder där. Facebook är ju en given kanal för oss där vår målgrupp finns. De är ju redan på nätet och de har någon device där de kan använda Facebook. Det är oftast telefon eller platta. Så är ofta magasinläsare, de som är där. Så det är ju intressant för oss att vara på. Så det är den sortens kompetens man försöker hitta.